Bengt brukar köpa sin lunchmat från en lunchrestaurang. Det vanliga är då att man säger till att Bengt varken vill ha ris eller potatis. Vanligen vill han ha lite extra sås. Det blir då lättare att svälja. Lägg märke till hur Henrik bär kassen. Ibland kan maten vara dåligt förpackad när man kommer från restaurangen. Då får man se till att bära kassen så att till exempel såsen inte skvimpar ut. Har man med sig Bengts väska så kan det vara lämpligt att transportera eventuella ölflaskor i fack B. I bilen ställer vi alltid maten på golvet. Där står en stadigare. En på taket. När det är dags att äta lägger man fram all mat på bordet. Då kan Bengt själv välja vad han vill ha. Man plockar fram en sådan här tallrik ur det här skåpet. Bengt föredrar att dricka ur sådana här stora glas. Sugrör finns här i andra lådan. Och Bengt vill att de ska vara raka så att han själv kan börja till dem när han vill. När det gäller bestick så vill Bengt alltid ha en dubbel uppsättning av gaffel, kniv och sked. Även om vi inte har med det på bild så är det självklart att Henrik har tvättat händerna innan han serverar Bengt maten. När man har tagit fram allting så hjälper man Bengt att lägga upp maten. Sedan ger man Bengt en första tugga innan man tar sin egen mat. Nu har även jag fått fram min egen mat, så nu kan knivkastningen börja på allvar. När man hjälper Bengt med maten så vill jag att man ska sitta så här vid bordet. Det finns en vinkel på ungefär 90 grader mellan mig och Bengt. I början kan det kännas som att man sitter väldigt långt ifrån Bengt, men sedan känns det helt naturligt. I andra assistentjobb kan man lära sig att titta så nära som möjligt där man matar. Men det vill inte Bengt. Han vill att det ska finnas gott om utrymme mellan dig och honom. När man ger Bengt mat så vill han inte att du trugar den på honom. Du håller skeden eller gaffeln ovanför tallriken så att han kan ta maten själv. Små barn brukar inte sällan trilskas när de ska bli matade. En vanlig taktik är att vi stjälper skeden. Detta vill inte Bengt. Bengt säger till när han vill ha en ny tugga. En tugga? Så tills dess kan man ägna sig åt sin egen mat. När man är klar så brukar det alltid bli lite över. Och innan man ställer in maten i kylen igen så vill Bengt att man skriver utanpå förpackningen.